Då kör vi. Sitter jag och mumsar. För att vi har nämligen kommit till lunchklubben. Mitt namn är Anna Björkeryd. Och jag kommer vara den som ställer dem lite svårare, lite smartare och ibland dumma frågorna till våra experter här. Och i den här serien så kommer vi prata bland annat om hur ett business-to-business-företag lyckas med sin e-handel. Och därför har vi då bjudit in experten inom området, Niklas Helgesson från Ecomero. Och med oss har vi kundservice-gurun, inte Gudrun utan gurun Anna Marberg från Inbox, som är expert inom det området. Så jag tänkte, nu sitter vi här, jag har börjat äta, du har inte börjat äta Niklas. Du ser hyfsat hungrig ut ändå. Men jag tänker, innan du börjar äta kan väl du berätta lite om dig och ditt expertområde? Ja, jag heter Niklas Helgesson och har hållit på med e-handel sedan jag gick i kortbyxor ungefär. Just nu så jobbar vi med företaget Ecomero och har e-handelskonsulting. Vi har hållit på sedan 2019. Vi är väl snart 10 personer och jobbar jättemycket tillsammans med Inbox och har väl en hel del gemensamma intressen i att göra det bra för våra kunder helt enkelt. Det är väl så vi har träffats. Precis. Och Anna Marberg, du jobbar ju med mig på Inbox, men jag tänkte att du kan ändå få presentera dig. Ja, Marberg brukar jag kallas. Jobbar på Inbox i 7 år och den största delen av tiden har jag jobbat som kundansvarig med många av de kunder som vi har och utvecklar dem. Det är många spännande bolag som vi jobbar med. Älskar alla våra tjänster och älskar alla på Inbox. Ja, det gör jag också. Men jag får väl säga att det finns ingen specifik tjänst så som jag gillar mer, utan alla våra tjänster har ju olika uppsidor skulle jag säga. Ja, men precis. Men det man kan säga att den gemensamma nämnaren är i varje fall att göra kundens resa så friktionsfri som möjligt och göra det så enkelt för företag som möjligt att sälja online. Visst är det så? Mm. Ja, så kan vi säga. Men Niklas, du kan faktiskt få ta ordet här och berätta lite vad den här programserien kommer att handla om. Ja, tack Anna. Det finns jättemycket spännande saker inom e-handeln som sagt. Och några av de ämnen vi kommer att ta upp är till exempel: varför har inte alla e-handel? För det här är ju superkul, men vad är de vanligaste farhågorna när det är kring det här med e-handel inom B2B-företag? Hur kommer du igång när du har bestämt dig att du ska sätta igång? Vad är de första stegen då för att få fart på det och var ska du börja? Hur får du en bra e-handel, hur får du en bra digitalisering och framförallt hur får du bra kundtjänst? Best practice inom kundservice för B2B-företag. Vi ska prata lite SEO inom för B2B-företag och hur man lyckas med att helt enkelt hitta kunder, nya kunder. Lite skillnader mellan B2B och B2C ur e-handelsperspektiv, vad som skiljer sig åt och inte bara det här med moms utan mycket andra saker bakom. Sen ska vi också prata lite om rekrytering och staffing, för det är ju inte så, det räcker ju inte att ha ett system, man måste ju ha personal som ger jäkligt bra service och kan bygga det som byggas skall. Ja, och det var ju som Richard Branson sa där att vänta med kunderna och ta hand om personalen så löser de kunderna också. Och vad händer om personalen säger upp sig? Exakt. Det är inget dåligt kunskapsspäckat schema vi har framför oss. Och det ska bli jätteroligt att få ställa de här dumma och smarta och kloka frågorna till er. Så jag hoppas att ni hänger med. Så ses vi kanske nästa vecka. Eller veckan därefter. Ha det så bra. Hej då. Hej då.